Så länge jag kan minnas har jag längtat efter att ha det hemma någonstans. Och så skål för lilla Anna. Skål, välkommen hit. Jag visste det första gången jag såg dig. Att du har en uppgift här. Jag tror att människor är rädda för sånt de inte förstår. Fader, jag ber om din frid. Bibeln ställer krav på oss. Man kan vara fel. Och man kan vara rätt. Och det skrämmer många. Vad är det du är rädd för? Gud har lett dig hit. Du vet att vi är utvalda. Att Knutby är speciellt.